شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كميك أنيخم شالوم جس فشاملين جس فريد فارمير انقع ناب ورحي سلست حدش ورحي بسلاماتكم مجيتش نو صابي كوميت انت مونا تريا معالتي ساعاتها برأس ساعات معالتي برأس معالتي سومنا برأس سومن ورحي برأس ورحي عمتا برأس عمت زهب إجزابير timme efter timme, dag efter dag, vecka efter vecka, månad efter månad, år efter år. Det är Gud som ger oss de här tiderna. ስለዚህ ኣብ ነብስ ወከፍ ሰዓትና ኣብ ነብስ ወከፍ መዓልትና ኣብ ነብስ ወከፍ ሶምናትና ኣብ ነብስ ወከፍ ኣዋርሕና ኣብ ነብስ ወከፍ ዓመታትና ኣካይዳና ኣዚና ንዋሓት ክንከውን ፍቓድ ኣምላኽ እዩ Så i varje timme, i varje dag, vecka, månad och år att vi ska vara vakna, det är Guds vilja. ስለዚህ ኩሉ ግዜ ሓድሽ ወርሒ ክመጽእ ከሎ ጸሊና እዚ ወርሒ ከመይ ክኸውን ኢልና ካብ ኣምላኽ ቃል ንቕበል ኢና Och det är därför när det kommer en ny månad så ber vi och söker Gud vilken väg den här månaden ska gå. Vi söker ord för den månaden. መዓልታዊ ቃል ንሰደልኩም ኢና Och vi skickar till er dagliga ord. ወርሓዊ ቃል ንሰድድ ኢና Och vi skickar månadsvis ord. ዓመታዊ ቃል ካ ንሰድድ ኢና Och vi skickar även årligs ord. ምክንያቱ ህይወት በቃል ከም ዝግዛእ ስለናምን Och det är för att vi litar på att ett liv formas av ord. ንዓመትና ደው ንብለሉ ቃል የድልየና Vi behöver ett ord som vi kan hålla oss fast året på. ንዋርሕና ደው ንብለሉ ቃል የድልየና Vi behöver ord som vi kan hålla oss fast på månaden i. ንመዓልትና ደው ንብለሉ ቃል የድልየና Och vi behöver även ord som vi kan hålla fast i under dagstid. ስለዚ እዚ ወርሒ እዚ ናይ ምንታይ ወርሒ ኢና ኣና Så vad är det för månad den här månaden? መንፈስ ኣምላኽ ስለ እዚ ወርሒ እንታይ ድብል ደሎ Vad säger Guds ande för den här månaden? መንፈስ ኣምላኽ እዚ ወርሒ እዚ ንቑሕን ጸሊን እዩ ዝብል ዘሎ Och Guds ande säger till oss den här månaden, håll er vaken och be. ስለዚ እዚ ወርሒ እዚ ናይ ምንቃሕን ናይ ምጽላይን ወርሒ እዩ Så den här månaden, det är en månad där man håller sig vaken och ber. ማቴዎስ 26 I Matteus evangeliet kapitel 26, ጥቕስ 41 vers 41. ናብ ፈተና ከይተኣትውስ ንቑሕን ጸልዩን መንፈስ ተዳሊሎ ስጋ ግና ድኹም እዩ Det står, vaka och be att ni inte kommer i frestelse. Anden är villig men köttet är svag. ሓለፋ ማንም ጊዜ ንምጽላይ ኣዚና ክንርኤሉ ዘለናን ክንነቕሕሉ ዘለናን ጊዜ እዚ ሕጂ ዘለናይ ጊዜ እዩ Det är tiden där vi måste vara väldigt noga i vår bön och att vi ska vara vakna. Det är den här tiden vi befinner oss i. ንናይ ጸሎት ህይወትና ኣቓልቦ ኣቴንሽን ክንበሉ ዘለና ጊዜ ሕጂ Det är nu vi behöver vara väldigt noga i vår bönstid. ኣብ ጸሎት ክንዓቢ ዘለና ሕጂ እዩ Det är den här tiden vi befinner oss. Det är en tid där vi behöver växa i bön. ናይ ጸሎት ፍሉይ ምዱብ ጊዜ ክህልወና ዘለዎ ሕጂ Och den här tiden är en viktig tid där vi behöver ha avskild tid i bön. ስለዚ ኣብዚ ወርሒ እዚ ሓለፋ ማንም ጊዜ ኣብ ናይ ጸሎት ህይወትና ክንዓቢ ግበአና እዩ Så den här månaden måste vi öka och växa i vårt bönliv. እንተ ደኣ እዚ ወርሒ እዚ ናይ ብሓቂ ንምጽላይ ነቒሕና Om vi verkligen vaknar till den här månaden i våra böneliv ቀፂሉ ዘሎ ጉዕዞና ኣብ ናይ ጸሎት ህይወትና ንቑሓት ክንከውን ኢና så kommer det göra att vår fortsättningstid kommer vi vara vakna i våra böneliv. ምክንያቱ ብጸሎት ብዙሕ ነገራት ኣብ ህይወትና ክነምጽእ ንኽእል ኢና Och det är för att genom bön så kan vi hämta många saker i våra liv. ብዘይ ምጽላይ ግን ኣብ ህይወት ክንድቀስ ንኽእል ኢና Men utan bön så blir vi att vi sover i våra liv. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ንቑሕን ጸልዩን መታን ኣብ ፈተና ከይተኣትዉ ኢልዎ Det är därför Guds ord säger vaka och be så att ni inte kommer i frestelse. ስለዚ ወርሒ 3 Så månad 3. ንምጽላይ ንነቕሐሉ ወርሒ እዩ Så det är en månad där vi håller oss vakna och ber. ንምጽላይ ንነቕሐሉ ወርሒ እዩ Det är en månad där vi håller oss vakna och ber. ኣብ ናይ ጸሎት ጊዜና ቬሪ ሲሪየስ ክንከውን ዘለና እዚ ወርሒ እዚ እዩ Där i den här månaden måste vi vara väldigt seriösa i vår bönetid. ንቑሕ ናይ ጸሎት ህይወት ክህልወና ኣለዎ Vi behöver ha ett böneliv som är vaket. ኣብ ህይወትና ብዙሕ ነገር ክንጥቀመታ Så kommer vi kunna använda många saker i våra liv. ስለዚ ፍሉይ ጊዜ ንጸሎት መድቡ Så avskilj tid endast för bön. ኣብቲ ናይ ጸሎት ጊዜኹም ንኹሉ ነገር ዕጽውዎ I er bönetid stäng av allt annat. ነቲ ደውጻኹሞ ናይ ጸሎት ፕላን ድማ ንዑ ከዓ ዲስፕሊን ይሃለኹም Och ha disciplin och jämför det i ordning det plan ni lägger ut för er bönetid. ሽዑ መንፈስ ኣምላኽ ኣብ ህይወትኩም ዝገብሮ ነገር ከገርመኩም እዩ Då kommer ni bli väldigt förundrade det Guds ande kommer göra i era liv. ብጸሎት ጽቡቕ ዝኾነ ሕብረት ምስ መንፈስ ቅዱስ ይሃለወና Så låt oss ha en bra gemenskap i den heliga ande genom bön. ነዚ ነገር እዚ ንቑሓት ንኹን Så låt oss vara vakna till det här.
ምንም ነገር ንናይ ጸሎት ህይወትና ከባላሹ አይንግደፍ Låt oss inte tillåta något förstöra våra böneliv. ኢየሱስ ንዘልዓለም ጎይታ እዩ Jesus är för alltid Herren. ንውሕ ንጸልይ Var vakna och be. አሜን